en fjällkänsla här. Ja, det går riktigt bra att åka. Ja, det är jag. Jajamensan. Är ni på hugget? Ja. Ni är med på film. Vill du ha fika? Nej tack, jag ska försöka göra klart här, men tack ändå. Ja. Jag kanske behöver hjälp. Ja, ja då. Melvin! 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 Oj. Jag säger nu tre ord om upplevelsen. Ja, Melvin! Härligt! Tur att det finns sånt här. Fan, du är manlig, ligger i länge. Oj.